Tjena på er och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag sitter jag här med Lisa som var med i min förra video, förra pranket som vi gjorde på syran, och hennes kompis Nicole. Yo! Och idag ska vi göra The Pumpkin Challenge versus Rubber Bands, vilket betyder att vi ska spränga den här pumpan med hjälp av dessa gummiband, gummisnoddar. Och vi har cirka 500 stycken. Vi får se om alltså den sprängs. Vad tror ni, tjejer? Hur tror du kommer spränga? Jag vet inte om jag ens kommer få in den eller. Visst, jag tror inte du kommer spränga. Vi får se. Och sen just det, i förra videon så frågade ni vad Lisa hade på armen. Kan du förklara Lisa vad det är för något? Det är en blodsockermätare. Eftersom jag har diabetes så mäter jag blodsockermätare. Mm, nu vet ni det. Och som sagt, på den här videon över 10 000 likes så kommer vi göra en till challenge med dessa tjejer. Så jag tycker vi kör igång. Jag lovar att de kommer typ såhär gå sönder. Mitt finger! Au! Förlåt, det gjorde också ont. Den här challengen, den är inte lätt, jag är redan svettig typ. Nej, jag får ont bara. Au! Nej, jag ställer mig. Au! Jag säger till jag kollar jag. Verkligen! Det tror inte jag har eller? Visst, jag får ni ta, så jag ser redan att det kommer. Det här är bra träning. Jag har inte varit på gymmet så länge. Hur går det? Det går bra, vi har typ så här, vi har hållit på en halvtimme. Det går inte alls bra, jag får bara ont. Det var inte meningen. Det bara kom sen från ingenstans. Okej, ska vi ta en liten paus då? First blood. Oh my god!
Du klarar det, high five! High five! Okej, jag tar det där bara för att vi fick alla snoddar i ansiktet så fick jag. Fick du alla snoddar i ansiktet alltså? Jag fick alla snoddar och hela pumparna. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vad sjukt alltså. Ja, men vi har massa snoddar kvar. Och som sagt, det går att spränga en pumpa med gummisnoddar. Köp 500 stycken så kommer ni klara det. Det tar typ 300 timmar bara. Men i alla fall, om den här videon får över 10 000 likes så kommer vi göra en till challenge med de här tjejerna. Och Sara kanske är också med. Den förtjänar verkligen det. Alltså, vi har suttit här i flera timmar. Verkligen, det tycker jag. Så tumma upp och så vanligt så syns vi i nästa video. Bye bye. Kan du förklara vad som hände? Flagg den där stora saken upp i min ansikte. Hur gick det ni kom? Alltså den där flög, hela den här flög in i mitt ansikte. Alltså jag kan inte ens förstå. Oh my god! Vad sjukt alltså. Vad blev den sådär? Ja. Wow. Jävlar, kolla på den här bollen alltså. Men jag tror det var det där som flög i mitt ansikte. Alltså jag tror det var ett. Det kommer växa en pumpa i mitt huvud.